Hej allihopa och välkomna tillbaka till Jojes mat. Nu var det ett tag sedan vi sågs här och ja, det har hänt en del grejer. Jag har precis gift mig så det har varit jätteroligt och det är därför det har tagit upp mycket av min tid. Och såklart efteråt jag hade gift mig så åkte jag på en rejäl förkylning. Och det är väl efter all anspänning och det är ju lätt hänt. Men nu är jag tillbaka på benen igen och redo att göra nya videos. Och till den här videon så tänkte jag att vi gör ett enkelt recept som går fort att göra. Vi ska göra en supergod äppelpaj. Och jag vill också bara tacka alla er som kommenterar och ger feedback och sånt. Jag tycker det är jätteroligt och kul att ni kommenterar på videorna. Men hörni, nu gör vi en äppelpaj. Och det här ska jag också tacka min svägerska som var med och hjälpte mig med denna. Häng med, så här gör vi. Ja, till detta recept så är det lite att höfta. Ta några äpplen beroende på hur många du vill ha i din paj. Jag kan verkligen rekommendera en sån här äppelskalare. Det går otroligt enkelt och fort. Ja, vi tog och började med 100 gram smör. Testa dig fram här med vetemjölet. Ta hellre för lite än för mycket då du vill ha en smulig men ändå saftiga smulbitar. Ha i lite socker, cirka en halv till en deciliter. Jag gillar när det inte är allt för söt paj. Ja, som du ser här så körde vi med dubbel sats till denna paj. Så tycker du också om när det är mycket smuldeg ovanpå så häng med! Strö på lite kanel. Och strö på smuldegen. Lite kanel på och sen in i ugnen på 200 grader. Till denna dubbelsats så får den i cirka 20 minuter. Detta är lite beroende på ugn, så ha koll så att det blir en fin gräddad nyans. Sådär, då var vi klara. Och det här var ju inga konstigheter, utan det går ju väldigt fort att göra den här pajen. Jag vill bara tacka er alla som kommenterar och jag vill gärna bara säga det. Skriv gärna vad ni skulle vilja se för videos av mig. Om det är liksom mer mat eller efterrättshållet eller om det är några tips eller vad jag ska testa. Sådär. Så jag bara skriver det här så läser jag det. Och tycker ni om mina videos så klicka gärna på gilla-knappen och prenumerera. Och så kan ni också följa mig på Instagram där jag lägger upp lite bilder sådär bakom kulisserna. Där heter jag också Jojes mat. Så får ni ha det så bra. Tack så mycket. Ha det gott. Hej då.